Hejsan, jag heter Kristoffer Krämer och idag tänkte jag prata lite kort om det här med att göra en analys. Era lärare säger hela tiden till er, gör en analys på det här, analysera vilka faktorer som var viktigast och så vidare. Och så vidare. Och det är en bra sak att kunna, framförallt om man vill nå höga betygsnivåer och ha hög kvalitet, då är det bra att vara duktig på att göra en analys. Men för att kunna göra en bra analys så behöver man ju också få reda på vad är en analys och hur gör jag att den blir bra. Och det tänkte jag prata lite kort om här idag. Första saken man måste ha koll på när vi pratar om analys är att i olika ämnen betyder ordet analys olika saker. I kemi betyder inte ordet analys samma sak som när vi gör det i SO. Så att det viktiga första saken vi måste tänka på är när jag nu pratar om en analys så pratar jag utifrån ett SO-perspektiv. Historia, religion, samhällskunskap och geografi. För där är definitionen av vad som är en analys samma. Så vad är då en analys? Jo, en analys består egentligen av en uppdelning av saker och ting i små delar. Man plockar isär någonting för att lättare kunna förstå det. Och sen visar man den som lyssnar eller den man pratar för hur saker och ting hänger ihop. Man gör alltså en uttömlig förklaring av någonting genom att visa vilka delar som finns med i det man förklarar och hur de sitter ihop. Det är en analys. Jag ska göra en liknelse. En bil kör på gatan. Ur tomma intet så dyker det plötsligt upp en utomjording från en annan planet, en annan civilisation, materialiserar sig på gatan. Och så pekar den på bilen och frågar dig, vad är det där? Då säger du, det är en bil. Hur funkar den där bilen? Frågar utomjordingen som aldrig har sett något liknande. Ja, då kan du säga, den kör framåt på grund av motorn. Det är en sorts analys, men det är inte en särskilt bra analys. Utomjordingen vet inte vad en motor är eller på vilket sätt bilen kör framåt på grund av den motorn. Så att det är en mycket grund analys som inte hjälper till för förståelse. Om vi istället tänker att vi plockar isär bilen, vi lär oss hur motorn fungerar, hur motorn driver remmar som i sin tur driver hjulen som i sin tur får fram bilen. Och så förklarar vi det för utomjordingen. Inuti den bilen sitter en motor. Den drivs av bensin. Förbränningen av bensin funkar på det här sättet. När man förbränner bensin, då leder det till kolvar som rör sig. Som i sin tur driver remmar. Som får hjulen att snurra. Och det får bilen att åka framåt. Så att säga. Då har vi gjort en analys på hur en bil fungerar. Som den utomjordingen faktiskt har någon nytta av. Vad krävs då för att det ska bli en bra analys? 1. Förståelse. Det går liksom inte riktigt att komma ifrån att för att kunna förklara någonting för någon annan så måste du själv först förstå det. Hur ska jag laga en bra pasta carbonara? Gör en analys av hur man får fram den bästa pasta carbonaran. Det kan du bara göra om du vet hur man gör en pasta carbonara, vilka delar som är med, hur det ska smaka. Först då kan du göra en analys av det bästa sättet att laga den på och det bästa sättet att blanda ingredienserna. Det går liksom inte att fuska. Eller om någon frågar dig, hur ska det här fotbollslaget förändra sin spelstil för att nå högre resultat i tabellen? Det kan du liksom inte svara på. Du kan inte göra en analys och beskriva hur de olika spelarna borde tänka och röra sig om du inte först kan fotboll. Det går liksom inte att fuska, så att säga. Antingen så kan du det eller inte. Så din lärare kommer automatiskt att märka om du har plockat pusselbitar från din analys av texter och böcker och på Wikipedia utan att riktigt fatta vad du pratar om. Det kommer att märkas när du försöker förklara. Så 1. Du måste faktiskt förstå vad du pratar om. 2. Nu ska du sätta ihop kedjor av förklaringar som visar hur saker och ting sitter ihop. När du gör så här så leder det till att det blir så här. När det blir så här så får det konsekvensen av att människor gör så här. När människor gör så här så händer det här. Det vill säga man bygger kedjor av resonemang som lite håller tittaren eller lyssnaren i handen och så för man dem framåt och kollar hela tiden att de är med på vägen.
Det blir lite som sån här dominospel där man har ställt upp många dominobrickor på en rad och så pötter man på en och så trillar den på en som trillar på nästa. Så. Och du kan inte i din analys eller din förklaring hoppa över delar. För då är det lite som när man trycker på dominobrickorna och så blir det som ett hål i mitten. Och så trillar en dominobricka och så står resten fortfarande kvar utan att trilla. Utan man måste verkligen se till att alla delar i förklaringen finns med. Det här leder till det här som ger konsekvensen av det här, vilket i sin tur leder till det här. Bam, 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 bam. Om du kan göra det på ett sätt så att tittaren, lyssnaren, nickar och tänker, nu förstår jag. Då har du gjort en bra analys. I det här ingår också att känna sin målgrupp lite grann. Du måste förklara på ett sätt om du förklarar för en elev som går i förskolan och är 5 år gammal. Då måste du göra saker och ting väldigt enkla och långsamma för att analysen ska vara bra för den personen. Medan om du ska göra en analys för din lärare i högstadiet så kan du ju nästan utgå ifrån att den personen kan ju ämnet till och med ännu bättre än vad du gör. Och då kanske man inte behöver vara riktigt lika långsam och förklara saker och ting i utstuderad detalj. Då blir det bara liksom långsamt och tråkigt att läsa. Så att man ska anpassa sin analys efter målgruppen också. Sen behöver en analys också vara stringent. Ja, det är ett ord som du inte använder så ofta. Stringent betyder att saker och ting har en tydlig röd tråd och på slutet så knyts alla trådar ihop. Det vill säga, du kan inte när du förklarar och analyserar prata om en sak som sen bara försvinner ur handlingen och som du glömmer av innan du kommer till slutet. Så att säga. Utan alla delarna som du förklarar måste sitta ihop i den här kedjan på ett rimligt sätt. Och på slutet så måste alla trådar ha knutits ihop. Så att den som läser eller lyssnar säger, nu är jag med. Nu förstår jag alla de här sakerna sitter. Avslutningsvis ska jag bara ge ett mycket, mycket kort exempel. Typiskt SO-fråga, typiskt historielärarfråga. Vi utgår från att du nu går i 8:e eller 9:e klass. Och då säger din lärare till dig, analysera vad det var som gjorde att första världskriget startade. Det är en stor och komplicerad fråga. Och då skulle ett elevsvar kunna vara. Första världskriget började för att terroristgruppen Svarta Handen dödade Franz Ferdinand, kronprinsen av Österrike. Och det satte igång första världskriget. Det eleven säger är visserligen inte fel. Det var faktiskt det som satte igång första världskriget. Men det är verkligen ingen särskilt bra analys. Eleven pratar om en händelse och den enda händelsen ska förklara någonting mycket stort och komplicerat. Det är lite motsvarigheten till att säga bilen går på grund av motorn. Ja, kriget började på grund av att Franz Ferdinand blev dödad. Men det är mest samma sak som att förklara vem som kastade första smockan. Inte så mycket en förklaring för varför var folk arga på varandra överhuvudtaget. Så att en bättre analys är i så fall att säga, under den här tidsperioden så fanns det många länder i Europa som under 100 år hade byggt upp mycket makt och pengar. De hade använt sin makt och pengar för att bygga upp stora och starka arméer. I de här länderna så fanns det under denna tid en stark nationalism, en tro på att varje land skulle vara starkt och att det var okej för dem att expandera på andra länders bekostnad. Det var den politiska tanken på den tiden att ett land var så stort och viktigt så att det hade till och med större rättigheter än andra länder. Och i den här tiden, när de här faktorerna kombinerades, stora och mäktiga länder med stora arméer som var och en tycker att deras rätt att växa är viktigare än grannländernas rätt att växa. Då har vi skapat en mix som är mycket läglig för att någon ska komma och tända eld på den så att allting exploderar. Och här kom mordet på Franz Ferdinand som en utlösande faktor. Men någonting annat hade kunnat hända som hade gett samma resultat. Den analysen är bättre. Den tar fram mer delar av förklaringen. Den tar upp och tittar på flera olika faktorer och visar i en kedja hur de hänger ihop. Därför är det en bättre analys. Det är motsvarigheten till att säga motorn
funkar på det här sättet, den förbränner olja på det här sättet, den driver kolvar på det här sättet som i sin tur driver remmar som driver hjulen som får bilen att åka framåt. Jag hoppas att du genom att lyssna på det här har fått en lite bättre förståelse för hur man gör en bra analys. Och jag önskar dig lycka till med din analys i fortsättningen.